Och det är lite regnigt och lite mulet. Så vi har varit på bageriet och köpt böda frallor och en chokladcroissant. Men det är i alla fall uppehåll nu, så det är skönt. Idag har våra tyska grannar åkt. Men det är fortfarande lite, inte så mycket folk, men det är ett annat. Till skillnad från när vi kom. Ja, och festivalen är i full gång. Och vi är i full gång i operation avkoppling och semester. Jag har fått låna en ny leksak av Terje! Hej, god morgon. Jag har bilnyckeln så jag måste gå och öppna gullanrullan nu och lära mig den här... Och lära mig den här nya leksaken. Jag tror att den blir jättebra. Ja, och nu ska vi ner och kolla lite på suppen. Johanna ska suppa med en ny kompis. Vad heter hon då? Hon har varit i många år. Ja, hon som har Beauty of India. Men nu ska vi äta frukost och härliga frallor och te och ägg. Nu cyklar jag åt andra hållet på campingen för att se om jag hittar hundbadet åt det här hållet. Här är det lite fler folk. Jag vet inte varför det är så lite folk borta hos oss. Kanske är lite tjusigare servicehus här borta. Och här står ju säsongen, tänker jag, i sina fartygstor. Hundbad här borta, den här grusvägen. Det är ju ingen skylt. Ibland är det grymt jobbigt att ha lite begränsad fysisk kapacitet. Får verkligen öva på andning och tålamod. Ja, men det kanske är min resa, vad vet jag. Nu går jag ju i alla fall i en väldigt vacker skog. Och här verkar det ju inte vara något hundbad. Nej. Här kommer man bara ner till vattnet där. Nej, jag tror jag vänder. De har nog bara ett hundbad då. I slutet av campingen. Idag är det ju lite mulet. Med lite regnskurar. Jag har liksom min täckkappa på mig om det skulle börja regna. Jag känner att det kanske är lite för varmt. Men... jag cyklar vidare på nya upptäcktsfärder. Jag fortsätter cykla upptäcka. Och liksom vägar lite här och var. Men en hundbad ser jag inte. Många platser kvar här. I juni är det nu. Försäsong juni. Här
tror jag den här gatan är känd från den där tv-kanalen. Med fina lyktorna. Ja, det var nog de som stod där nere. Bertil och Gunilla kanske. Ja, från den här serien på kanal 5 om döda camping. De tände ju så fina lyktor på kvällen. Det kanske man skulle gå och titta på och filma lite någon gång. Någon kväll. Det här är ett helt kvarter nästan. Här får man inte cykla in i centrum. Så jag får cykla runt. Där borta bland flaggorna ska jag på workshop i eftermiddag. Där borta står hon. Där står hon. Så fin. Ska cykla bort och kolla festivalområdet lite. Här är servicehus nummer 3 som är vårt. Här har de morgonsamling. Tvätta här. Här verkar ju vara tvättmaskiner i början och torktumlare i slutet. Och man behöver inget tvättmedel på de här high-tech-maskinerna. Och så betalar man alltså på duschkortet. Så tvättmaskin 60 kronor, torktumlare 40 kronor. Använd inte tvättmedel och sköljmedel, maskinen självdoserar. Okej. Och här står tydliga instruktioner. När vi hade så sandiga handdukar nu. Och nu har vi ju varit här faktiskt en vecka. Så då blir det ju lite kläder. Oj, den var halv. Så då tänkte vi. Ja, det var väldigt stora maskiner. Man kanske skulle gå och hämta lite grejer till. Och sen skulle kunna tvätta. Ja. Typ det här som jag får med. Ja, stänger vi luckan.
Så det skulle man göra. Load machine. Oj, vad ska jag? Stäng lockan, betala med kortet. Välj tvättprogram. Det står, det är ingen, det är inget som lyser. Nej. Jaha, då trycker man där. Vill du ha sköljmedel? Nej. Inte jag heller. Vi tar tvåan där då. Det är den som är nu, tror jag. Vänta, nej, det är den. Där. Tvåan 60 grader. Ja. 30 minuter, 34 minuter. 34 minuter start. Okej. Okay. Då så. Då börjar vår 60 kronors tvätt nu då. Fina maskiner. Det var ju någon på den där podden. Gunilla tror jag som filmade tvättmaskiner. Här har du väl verkligen fina. Proline HX65 poddapp. De ser väldigt fräscha och fina ut i alla fall. Och så är det torktumlare där. Där borta. Här har vi tvättstugan. Och nu så tvättar vår lilla maskin där inne. Perfekt. 34 minuter. Kan vi gå hem och äta lunch så länge. Det är ju perfekt. Så. 34 minuter. Och vi har tvättat upp. Det blir lite under en vecka ändå. Nu ska vi torktumla det. Då går vi till nästa lilla avdelning. Så. Och här är också en jättestor. Vad står det? Jag tror att vi ställer oss vid bruksanvisningen istället. Stoppar vi in allt här. Vad skönt det ska bli med nya barnhanddukar. Mm. Ja, verkligen. Jag längtar efter en dusch. Med en ren handduk. Så. Stänger vi luckan. Den här var också gigantisk. Och så var det fram med kortet som man skulle betala med. Så. Välj torkprogram. Extra torrt, skåptorrt, lätt torrt. Ska vi ta skåptorrt? Ja. Yeah. Trycker vi på den. Och sen start. Perfekt. Nu är det lite diskning här på gång. Så att vi inte behöver tömma gråvatten så himla ofta. Och det är perfekt att stå på en camping. Ska jag hälla upp lite varmt vatten här. Ta lite tid innan det blir varmt. Nu. Så. Får jag bara av lite snabbt innan jag lägger ner det här. När jag ändå fyller på. Sen lärde jag mig på hemkunskapen att man ska ta det närmast munnen först. Alltså besticken först, sen glasen, sen tallrikarna, sen övrigt. Men nu blir det inte riktigt så. Nu blir det lite hull om bullet. Och sen har vi den här som disktransport. Så att vi lägger den smutsiga disken i den. Då har vi den också. Transportera. Och sen är det mysigt att stå här vid någon sån här utedisk. Utedisko. Det gillar jag också. Och jag har inte rinnande vatten. Det är bara för att den håller på att fylla på. Så passar jag på att använda den. Nu. Lite grann. Så det är så en diskning kan gå till. På ett apotek, vill jag få säga. På en camping. Lugnt i centrum. Det som är öppet är ICA, bageriet på förmiddagen och lite kläd- och pyntaffär där. De tre ställena är öppna. Inga restauranger än.
eller de andra. Jo, jag undrar om inte frissan kanske var uppe. Jag såg att det var det där, ett sånt där fiskspa för fötter, såg jag att någon satt i. Men det är ganska begränsat, men ändå jätteroligt att det är någonting som är öppet. Jag vet att något år när vi var här på Space & Love, då var inte ICA öppet. Det var lite begränsande, så det är väldigt skönt att ICA i alla fall är öppet. Nu ska vi ut på en liten eftermiddagspromenad. Vi brukar gå ut minst 3 gånger med Zorro. Och det är de här bilarna som hon har väldigt svårt för. Hoppas att han kan vänja sig, men vi får väl se hur det går. Nej, det gick inte så bra. Ja, det är så konstigt. Ja, ja. Det är väldigt snygg. Varför är du på Space of Love? Därför att jag vill känna mig levande, kreativ, inspirerad, magisk och connectad med Moder Jorden och alla andra härliga människor här på det här Space of Love. Hej, varför är du på Space of Love? För att jag har varit jättesugen på det sedan jag såg det för några år sedan. Och inte blivit av. Och nu är jag här. Nyfikenhet och känsla av att komma till ro och bara vara med sig själv och ta det lugnt och få inspiration och... Ja, det finns ju mycket som helst. Det låter underbart. Tack så mycket. Det är liksom inte aktuellt. Alltså Karina, jag har tänkt så här. Nej, men jag kan inte sova i tält. Och så visar Karina att ja, man kan sova rätt bekvämt. Så hon har liksom en prinsessäng på 1 meter här. Ja, det var jag imponerad av. Verkligen. Men hon är ju veteran här, har vi förstått. Hon kan det där. Hon har campinglådor och lykter och spännband och mys och... En riktig tältveteran kvinna har vi fått träffa nu. Ja. But inside me lives a child. She's making noise, she's crying tears, not leaving me alone. Oh, give me a break, stop and behave. No, I'm the child, I've been put aside, I've been hindered, misunderstood and alone in the cold. She's forcing me to make a stop. Take it on.
och värmer mitt ansikte. Jag känner mig stark. Trots att många ting inte är på plats, så ska jag vila i den tillit som säger att nytt liv ska födas fram. Hej, är du elddansar dig? Ja, hej gubben. Yeah.
Ladies of Love. Det är min första gång och jag har varit här nu sedan i torsdags. Och idag är det onsdag den 8 juni 2022. Och jag har blivit som en ny människa. Det är helt fantastiskt. Jag rekommenderar alla att bara komma hit nästa år. Det är helt fantastiskt att bli som en ny människa. Med allt underbart, underbar människor man träffar. Hej! Under festivalen så kommer vi ha ett antal keltiska svetthyddor. Ett ord som väcker många känslor och associationer. Någon känner sig attraherad till det och någon känner sig att det här låter svetthydda. Sweat Lodge, det är en uråldrig tradition att samlas och ta hjälp av elementen. Eld, jord, luft. För att verkligen komma nära sånt som man har väldigt svårt att komma nära i det dagliga livet. Så vi tar hjälp av varandra, av ceremonin och elden att närma oss vårt både mörker och ljus som är svårt att nå på egen hand. Vad sitter vi och äter här nu då? Jag tog gårdagens fängostfälla. Det slår du till. 50%? Ja, tog två av gårdagens. Herregud. En sån. Och en sån, någon liten... Ryttarkaka tror jag. Ryttarkaka. Och juice. Och juice. Ja, en liten bagerifrukost slår vi till på fina bageriet här. På Böda Sand centrum och solroste. Jättegott rojbuste. Rojbuste. Yes. Och så har ni varit på yoga i morse va? Ja. Och badat. Skyyoga och badat. Ja, det är ju fantastiskt. Tack för det!